Hej och välkomna så det var att det är tisdag. Ja, nu är det tisdag här igen och det är väl det fina tanken. Ja. Brid. Jag bara sitter och lyssnar på hårdrock, ja. Och älskar den här byn. Jag tycker om jag sitter här och lyssnar på hårdrock. Ja, jag bara njuter av de slår hårt på trammen. Åh. Det har inte hänt som jag känner den här sista veckan. Det har hänt lite mer än vanligt. Det har det. Och vanligtvis så händer inte min chans. Ja. Jag pjuker och håller på att koka grispotäter igår. Åh. Jag ska ha så jag kan ge små grisar. Åh. Och kärken han har... Han har hittat en bambuboll, han. Så nu samlar han på bambubollen. Ja. Jag bara tittar på samling. Han hade bara en. Ja. Han hittar en boll, vet du. Nu när snön gick bort skulle han lämna in den hos polisen. Alltså upphittad bandybön. Och så har de stängt ny polisstation i den här byn. De har en liten filial in på kommun. Så gick han in på kommun och skulle lämna in bandybön. Då kastade de ut den. Ja, jag tror inte det var för att han läste sig illa. Jag tror det var för att han kom in med en bandyboll. Ja, men jag är lite besviken i den här byn för att man inte har vunnit någon bandyguld. Jag brukar ha bandytävling i den här byn. Ja. Jag tror det var där som kastade ut kärken när han kom in med en bandyboll. Ja. Jag var... Jag ska dementera lite andra uppgifter. För jag som tror att jag går på mycket mediciner. Det är fel det. Ja. Jag har kontakt med doktorn, med Douglas heter min doktor. Carl Douglas Hållhake heter han. Vi kallar för Dubbade Douglas. Yeah. Dubbade Douglas, för han pratar inte ren svenska. Jag åker inte göra det. Nej. Nej, inte speciellt medicinerad jag heller. Nej. Det var bara som jag sa. Det är bara för att skylla på mig för att man är som man är. Det tycker jag alla andra borde göra. Ja. Yeah.